Nærkontakt med rådyr ved Hummelviken. Du får gärna filma och zooma in. Filma vad du vill. Og jeg var selvfølgelig nødt til at filme bramgæstene her. Beach-indert gås. Også kaldet barnacle goose. Nyd dem lige. Nyt. Långsjön här och det ser väldigt fint ut. Härligt väder idag. Det finns lite is kvar och inte så himla mycket fåglar. Ett par tranehalven och sångsvanar ser jag där ute. Och sen finns det skrak och lite andra. Jag tror det är nog vik och knipa där ute också. Men vi får se, vi kom hit nyss. Havsvipen låter föra av sig också. Ja, där ute är det någon storskrak som håller på att jaga varandra. Så inga havsörnar i luften, det brukar alltid finnas några. Kanske kommer. Ja, ska man fota sjöfåglar så ska man nog vara ute vid Oxelösund, för där kommer man nära. Men här ute i sjöarna då drar de sig undan redan på 100 meters avstånd och håller sig borta. Och här är det fortfarande is. Lite öppna ytor, men mest is. Stenviken. Og så dukkede der en fin råbuk op ude ved Hummelviken. Hyggeligt, at du kiggede med. På gensyn og genhør.